Men det är klart det bästa laget förutom oss, Norrtälje, så det blir en stenhård match. Och de var lite knäckta igår, så de kommer vara på som... Och de är... Men för att vara med i början, de började väldigt bra mot Sirius, de började bra matchen mot oss också, för att vi fick utdelning. Och de är... Bra, kom igen. Det är halvan. Kör, kör! Kör, kör! Oj, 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 oj. Mot mål! Kolla på vakten! Yes! Bra, Daniel! Daniel, dra, som kan passa. Gustav. Bra! Bra, mot mål! Bra, Anton! Ja! Ja! Det kallas som gav det passen. Ja, han kallar det. Bra, Kalle! Vad sa du nästa? Kalle, med dig nu! Det var billigt de får. Det hade vi fortfarande den här ena. På marken. Bra! Bra! Jag tror att han ska gå dit då. Han ska gå. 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 Oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Helt gott. Nej, om du förlorar GTK-final. Om du är glad för att vi kom dit. Precis. Mycket bra. Det har ju varit superbra att komma så långt. Och kolla! Jag har gjort. Bra, slå. Spring, Daniel! Kalle! Daniel, spring! Är Kalle med dig nu? Ja. Det är bra då. Alla var på, alla passar Anton typ. Ni får. Hon då Viktor. Daniel dra nu. Bra Daniel, Filip. Bra Filip. Kom igen Daniel. Gå hela vägen Daniel. Centra. Andra sidan. Nu då Daniel. Ja! Bra Daniel. Bra Anton. Bra passning Filip. Tappa fötter, Filip! Gå, Johannes! Spring in, Johannes! Bra, Filip! Bra, Kalle! Bra läst där! Bra boll, Kalle! Den är underbar! Ansyn! Syn, Marcus! Nummer 7 är bra! Bra, Kristian! Jättebra! Spela! Vänd sida, Marcus! Jättebra! Bra spelat, Michael! Ingen Kalle mot boll! Ja, bra! Bra, Kalle! Bra, Kalle! Kör, Anton! Gå nära, Marcus! Bra! Ja, det är så snyggt! Oj, härligt jobbat! Jättefint! Vi är liksom i en liten boken på något vis. Fredrik var riktigt bra. Det är som en maskin! Så duktigt! Bra, Jolo! Du klätt till synjen! Det blir jättebra! Det är därför som en maskin! Ja. Maskin som man... Kalla teget då! Rädda ut, bra! SAIF-cupen är skön. Eller den så här, det passar namnet så här, SAIF-cupen. Ja. Bra! Gå in i straffområdet! Bra! Bra spela! Nu på skott! Bra! Visa dig Johannes! Visa dig Johannes! Gå in Johannes! Bra, gå in! Johannes! Bra! Bra spelat!
Skott! Nej, vad så? Nej, bra SAIF! Bästa frisparksläget på inlägg! Redan åh, gud! Han hade en... Vi får välja vilket som är Liverpool, kom igen! Nej! Och så köper vi grymma spelare! Vadå? Det är HD. Nej, jag orkar inte sitta här. Jag sitter på stenarna. Det är HD med uttaget. Alltså, det är så surt. Killarna lär ut. Bra Anton! Ta skottet Anton. Oj, måste det bli straff. Nej, där måste ju vara straff. Om ja. Det förra var straff så är det där straff. Precis. Varför tre? Bara han trycker den hårt så går det in. Ja, det kan man inte ta den. Ja! Det är bra. Anton! Det stod på alltså det här, när man går in på nätet och kollar. Ja. Så brukar det vara väldigt tillfälligt. Ja. Och det var nio och hela dagen skulle det vara. Ja. Danne, spring in nu! Spring Danne! Danne, spring! Spela! Bra spelat! Kolla på mamma! Nej, det tar för lång tid Danne. Nej! Nej, nej, ja, det får de slå. Lägger inte där, han bor för halvt. Han bor så lätt straffen. Kom in! Johan, stanna stilla då. Det är jag. Ja, det är jag. Johan! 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 Daniel, god Daniel. Ja, gå inte ifrån. Passa Astran, passa bra, jättebra. Oj, ja, jättebra. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Spring in Oskar. In Oskar, spring in. Spela nu, nu ska ni hitta något spela. Nej, vad synd. Synd. Det var bra jobb. Bra tänkt. Ta ryggen. Bra. Hjälp Daniel, hjälp! Oj! Oj, vad snyggt! Oj, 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 vad snyggt! Och så vänster in där. Det var ett faktiskt. Johannes, va? Ja. Gå ut nu, Anton kommer för nära. Ja, men det var ändå, det var nästan som en målfakt. I alla fall, för jag är helt... Daniel, gå på bollen, på bollen! Men mor, hans... Ja, Camilla lite grann och hans mormor är duktig. Hon ställer ut lite. Går det någon buss? Nej, det är ju bara på det här bandykul vi gör. Oj. Bra Johan! Bra Johan! Christian, skulle han innebandy? Han var med bandy. Bandy, ja. Det går nästan inte. Nej, inte när vi fick på låret om det. Oj, oj, nej! Ja, kom igen! Du kommer ramla ner. Nej. Oj då. I ansiktet. Jag trodde att han skrev på nedersta. Jag trodde att han skrev på näst sist. Gå dit nu då. Men han skrev på... Det var redan skrivet. Oh! Yes! Den här gången kan jag skriva till någonting av skånskt. Va? Ja. Jaha, är det så illa? Fantastiskt! Otroligt bra! Allihopa gör en kanonturnering! Ett fyr för att leva för segern, en leve! Hurra! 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 Härligt grabbar! Det är så många, jag vet inte. Vi har ju inte sett på. Alla kan se.
Jättebra killar.